Ska vi utveckla och förenkla. Det första är ju konjugatregeln som gäller. Och den andra är ju vad heter det? Kvadreringsregeln som gäller. Ska vi börja med konjugatregeln då? 4x, se till att ni får parentes där. Subtraher med 3 upphöjt till 2. Vi har plus emellan, så struntar vi i parenteserna nu då. Så har vi x upphöjt till 2, subtraher med 2, multiplicerar med x, subtraher med 9, addera med 9 upphöjt till 2. Så har vi 16x upphöjt till 2, subtraher med 9, addera med x upphöjt till 2, subtraher med 18x, addera med 80. Så har vi 17x upphöjt till 2, subtraherar med 18x, sen har vi 72 plus 72.